Anten! Vi har tränat! Nu kan vi äntligen besegra Malfato! Bra jobbat, pojkar. Ni har tränat väl. Men vet att även Malfato har blivit starkare. Jag vet inte om jag kan klara det, tomten. Ja, du har det i blodet. Okej. Gå nu, pojkar. Malfato väntar. Vad fanns? Det har gått sönder! Nej! Jonathan... Vem var det? Det är jag som är Rokradamus, din förfader. Jag ska hjälpa dig rädda julen. Det är nämligen jag som skapade rock'n'roll. Så här, ta min gitarr. Satsiki var den som jag uppfann shredding med. Se så, du har din blodet, Jonte. Rädda julen! Holy Christmas! Tja, Jonte! Nu ser jag att du är redo. Kom här! Smaka på den här, Jonte. Ja. Pojkar, ni har räddat julen och jag är så tacksam att ni ska båda få varsin tidig julklapp. Yes! Jonathan, till dig ger jag dina pepparkakor. Jaha, okej. Okay. Där är Marco. Min röst! Den är normal! Äntligen! Tack, tomten! Tack så hemskt mycket! Och till dig, Jakob. Den här lilla bögen t-shirten. Ja. Ah. Tack, tomten. Det är inga problem. Jag inte, vad händer egentligen med Malfato? Top man is working on him right now. Who? Top. Men. Säg mig, vad har ni lärt er, pojkar? Ingenting! God jul allesammans!
God jul!